Det är ju tråkigt när man inte kan bygga så pass bra bostäder som man vill bygga. Och för att validera ny teknik egentligen, för att få den accepterad och välbeprövad, så måste den testas i ett verkligt system. Så här har vi till exempel värmepumpar, värmelager, förvärmd tillluft, all teknik och alla enheter som behövs för att ge resurser upp till lägenheterna ovanför. Hur ska byggnader kunna bli mer... Varför ska man ha ett Living Lab? Jo, för att man vill helt enkelt accelerera innovationstakten i byggsektorn och möjliggöra smarta och hållbara byggnader.